Den här videon är lite längre än mina vanliga videos och det här är bara en one time sak. Alltså jag kommer inte ha så här i varje video så här lång. Utan den kommer vara lite kortare helt enkelt. Eller mycket kortare. Men det var många som har frågat efter längre videos. Så om den här videon går bra så kommer jag fortsätta med det här. Men som sagt, jag kommer fortfarande fortsätta med vanliga videos då. Så den här, har ingen musik, ingen redigering eller någonting. Och den är 30 minuter lång. Så jag hoppas att ni kommer tycka om den. Det var helt enkelt allt. Så nu kommer videon. Åh, så snyggt! Oj, oj, oj. What? So? All right, guys. I think I'm gonna play with this controller instead. Ja. Snälla, skjut mig inte. Jag ska göra det bara för det. Jag vet exakt hur jag kan döda dig enkelt. Jaha. Jag har ju dock parkourat mig upp som jag brukar göra. Det är så här jobbigt. Åh, oh, jag ser det där. Fuck you. Du vet att du kan inte... Alltså, shotgun är asdålig. Long range. Han är ju re. Ah, men skämtar du med? Oh, Johan, Johan! Nej, men har du sagt tjenare till recording? Nej, jag kör utan. Mm. Jag kör liksom som om vi inte räcker. Ja. Kan jag få en? Holy fuck. Jävlar, där är du. Jag trodde att ni var på ett helt annat ställe. Jag är ju på taket. Ja, alltså, men jag trodde ni var på andra taket. Det är rädd jag blev när jag såg det där. Alltså, kan jag få dig någon gång? Bom. Kom igen, träffa den där pinnen. Nej. Oh my god, du bara sitter där ju. Rune gabble. Nej, så den är jätteseg på att skjuta. Yes! Vet du hur segt det är att skjuta? Det tar typ ett år innan den skjuter. Vänta. Jag har typ inga... Ja, man måste så här vara beredd med den. Åh, oh, jag tog den. Fan, många kills jag får. Det är ju asenkelt. Det är bara att sitta här på taket. Det är assvårt att komma upp hit. Man måste parkoura upp hit. Som jag är väldigt bra på och jävligt jobbigt. Om man spelar mot mig. Slagd. Där är lilla Johan. Nej, jag fick det nästan. Oh shit. Men nice! Yes! Alltså, hur mycket XP man får när man har kommit så här långt, eller? Nej, en kille kom in i affären. Fan. Ja, han kommer ändå inte hinna. Just det, man kan gå in där. Jag tänker man hinner ta här nu. Nej, jag kommer inte. Jag kommer inte göra någonting. Boom. Bra att ni hajdar jättemycket. Ja, fucking det är campers. Boom. Fucking campers, man. Han, Johan, är mad nu för att han inte gick bra. 5000 i mitt konto. Level 90 också. Bang. Nice. Jag vet inte ens varför jag snackar så mycket för att jag... Jag ska inte ens ha ljud. Men jag har ju det så det ändå. Ja. Jävlar, jag fick 10 kills. Asmånga var på dig. Nej, men jag fick asmånga på swaggen. Så det är mycket cash man får för det här. Mm. Jag fick skit mycket cash. Jag spelade bara en runda. Vi röstar på Adversion Mode. Vi tar Stage 2. Vi tar IV, du vet, den där vår favoritbana. Ja. Våran lilla nice borna. Yes. Oh, jävlar. Men det ska vara till min morsa snart jag ska på det. Jag ska bara hämta lite dricka.
Så ja. Hörde man mig? Eller hörde man? Johan. Johan is gone eller gone. In the toilet. Supa på min kanal. Hallå? Så ni går in på min kanal och sen så trycker ni... Nej. Ja, jag ska... Nej men, va? Jag köpte super heavy armor. Det är bara vi som kör med kontroll. Mm. Ni som vill snacka med Skype på Johan hela tiden, typ så här, skriver i kommentarerna på timmen på min video att ni vill snacka med honom, ska ni vara glada att ni inte ens gör det eftersom att han smaskar hela tiden när han äter. Nej. Är det gött? Fast jag dricker dock, men ja. Mm. Jag är typ hämtar Rämlös och sen det är asgött bara. Gör en hållat. Så. Nu kör vi. Alltså det är så jobbigt nu när det kommer ut PC alla noobs kommer. Ja, nu när alla noobs har kommit, det är att folk tar aldrig ready. Nej. De typ orkar inte. De bara jag typ på continue. Jag spanar precis där vi brukar vara, vet. Mm. Jag ska fast gå dit. Det finns ett annat ställe som är asnice här precis framför oss, du vet, här vi barrikaderna, om man ska säga. Här, precis. Mm. Här satt jag förut, så om vi bara blockar för med bilar så... Jävlar vad OP. Ja. Ska jag blocka på andra sidan också? Ja, alltså det, vi har inte direkt bråttom för folk är assega, så att... Ja, jo. Fast bara för att vara säker. Du kan gömma dig, så att... De kommer ju nu. Är de är uppe. Nej, det är de inte. Nej, ja, det ser ju så. Och så håller jag på. De har bilar, sen. De har bilar. Ja, jag har satt stickerbombs också. Så när de kommer upp så är de verkligen körda. Mm. Kom ihåg, jag ska kasta inga stickerbombs här också. Håll på ena sidan så håller jag på den andra. Mm. Jag ska försöka att inte använda explosiver så att, eller explosiver, så här bombämnen så att jag inte råkar döda oss. Ah, kasta nu. Ska jag spränga nu? Mm. Ja, jag dödade honom. Men nah! Jag vill inte dö. What? Han är här ju! Ja, jag sa att du ska hålla över den där. Jag vet, men jag ser inget för jag är så här depth of field. Så kan du bara hålla lite snabbt? Oj, jävlar. Okej, jag tror inte det här är så bra. Det är jävligt risky. Det här är asbra. Ja, men de har ju bilar så då hinner de typ. Ja, men vissa bara kastar. Kan du bara hålla lite snabbt? Jag ska stänga av depth of field bara. Mm, jag vet inte om jag kan det, men... Okej, vänta, jag kan tabba ut om jag behövs. Vänta, de kommer från lite alla, ja. Alla håller nu. Nej, så att de försöker skjuta oss därifrån. Så. Det är as-OP i det här stället. Jag kan inte sätta mig ner. Så. Nej, oj. What the fuck, så. Jag står mot bilen, så att... Ja, ni är där. Vadå? Nej, de var inte då. Okej, men nu fort. Det kommer en bil nu. Jag ska stänga av. Han kanske är in nu. Jag typ ser ingenting nu. Så det är mycket godare utan depth of field, typ. Mm. Så det ser lite man inte har så hög i så här grafik. Eller jag har hög grafik, men inte jätte så här hög på kantutjämning och så. Det som är jobbigt är att fokusen på typ spelet blir typ asdålig när man har en vägg i... Vad jag kan typ inte döda. Nej, jag råkar sätta en stickbomb här. Mm. Ah, we're fucked, man. Vi byter ställe så fort vi kan. Men det här sköt mig. Alla, jag tycker vi borde byta ställe nu för att jag har råkat sätta en stickbomb. Okej, okay, nu gör vi det. Nu gör vi det. Quick, spring, get spring the transformation. Spring den. Jaha, du menar bara så vi går tillbaka eller va? För jag vill stå på det här stället. Jag gillar det här mer. Mm. Och de är liksom PC noobs så de vet inte.
Det är 45 sekunder kvar bara ändå så. Ja. I think we got this. Åh, jag tog han i bilen. Han sätter sig i bilen, tar han då. LOL! Jätterikt. Så sprängs bilen. Åh, jag tog han med explosiv. Alltså, det är så jäkla nice med de här, alltså. De är så OP. Hallå? Förresten, en sak som är jävligt smart är att, du vet, det blir så här return to battlefield. När det är så här 5 sekunder kvar, då kan man ju åka ut för att då hinner man ju inte dö innan. Kolla. Return 9 sekunder och den tar slut om en, så kan man säga sitta här nere. Så så vinner jag. Alltså man får jättemycket XP när det blir så här dubbelt. Det är skitnice. Det är 5000 easy peasy. Easy cash, easy life. Va? Hur fick du mer XP när jag gjorde mer? Ja, men jag tog headshots och så. Ja, fast jag fick headshots. Ja, men alltså jag kan, ja, men jag kanske fick mer. Jag vet inte. Mm. Du fick 3 kills, jag fick 9. All right guys, let's play one more round. Hoppas det är lite mer än en runda bara. Det är bara en eller? Oh, det är bara det jag. Nej, jag dör ju direkt. Ja. Nu kör vi. Nu dödar vi Johan. Nu kör vi boys. Det är inte jag som kommer upp på trappan, så du vet. Jag kommer upp i en bil. Du vet ju bara att jag kommer upp. Kommer du på det här special? Nej, nej, nej. Alltså, nice. Nej, nej, nej. Nej, alltså jag åker en bil upp. Ja. Very funny. Vad gör den där killen i vårt lag? Han typ springer under dig. Ja, det är du. Nice party. Va? Nice party, att det är du som står. Det är inte jag. Nej, nej. Jag kommer upp i bilen nu. Titta, ser du mig? Han försöker köra på mig. Ah! Jag ramlar ner! Jag dog inte dock. Jag kanske hinner. Jag kanske hinner. 5 sekunder. 5 sekunder. 5 sekunder. Back to the garage. Jag ramlade nästan på dig. What the fuck, jag är ju inne! Jag är ju i garaget! Ja, men alltså, du måste vara längst upp. Nej. Skämtar du med mig? Alltså, fan, nice. Vad easy. 7000, fett easy. Fuck. Oj, vad gör han? Nej, verkligen. Nej. Usch. Han bara dislike. Ja. Det är många där som dislikar på PC. Det finns såhär jättemånga, alltså alla race har såhär 50% dislike ratio. Den där Sigmentality är typ svår att typ döda folk på. Femman. Vi går i samma lag, så går vi upp, du vet, på kranen. Mm. Alltså när vi är... Du vet, om jag är bättre än dig i det ena laget, då är nästa runda så kommer jag byta till andra lag. Va? Ja. Men lol. Så. Oj, jag är host. Nej. Varför jag är host? Du gör ju före mig till och med. Ska vi leva och göra någon annan eller ska vi bara vänta? Nej, invita skillmatch och typ ta open på lobbyn och så. Och den fixa är bara in och... Out invite. From last job. All from last job. Skillmatch players. All skillmatch players. From skillmatch player. Boom. Boom. You join players. You can be you win. Och sen... Nej. Jag skojar bara. Fan vad nice vi hade gjort det då. Vadå nice? Hallå, stäng av open, den kommer starta nu. Fan nära. You got it. Men vi lever och gör innan full bara.
Ja, men det kommer väl in, eller? Nej, alltså det tar typ 5 år. Ta matchmaking open nu då. Oj. Då blir det så här 1 minut igen. Jo, en kong kommer för att copy strike. Han kommer även copy strike. Jag skojar. Kan du inte tåla det själv? Skilly, skilly. Nej, men jag joinar nu bara. Ja, vi har någon ny. För att det här kommer ta jättelång tid annars. Vi... Jag lägger också. Yes. Du har ju asmånga låtar nu som du kan sätta i bakgrunden på den här videon. Ja. Oh. Som är hemliga. Ja, om du vill ha låten så... Leta. Nej, men sök på The Rude Sandstorm. Ja, då kommer den definitivt upp. Ja. Men joinar du en lobby så joinar jag efter. Jag håller på att leva lobby nu. Eller jag kan göra den annars. Och så gör du med mig. Så, nu har jag levat. Jag ska göra adversity mode now. Jag håller dock på. Ja, den där lobbyn är ju bara 2 personer. Så gör den du också. Jobs, quick job, adversity mode. Det är så nice att det har kommit upp på PC nu, för det är typ ett helt annat liv nu på spelet. Alltid när jag kör runt i online-världen så får jag alltid, går jag alltid min inspelning ner till typ 44 fps. Jag hör mig. Jag joinar Johan Cool 1. Jag är Party Cool 3. Är det värt att skaffa typ en nästrimmer? Nej, men alltså jag har typ avslagna hårstrån i min näsan. Alltså jag räcker. Och... Det är inte direkt såhär, jag har anal. Nej, nu sa jag det. Jag skojar bara, men ja. Jag ser. Nej, men det blir så. När ni blir äldre eller om ni redan är äldre så fattar ni. Det är jobbigt. Med att vara stor. Och jag och Johan hade också tänkt att börja med varje lördag så lägger vi ut My Little Pony, så att... Yes. Om ni vill se det så kan ni gärna gå in på min video och likea. Ja. Det tänkte jag med, faktiskt. Ja. Det, ja. Nu är du host. Invita Skillmash players, de brukar jag göra. Ja. Jag går och tar något och dricker igen och ber fucking... Nej. Det här är ju nice. Bara stå och vänta och kolla på en loading screen typ. Det här är nya GTA Rockstars screensaver. Kostar ganska mycket, men den är väldigt nice. Man kan gå upp och ner och sånt där faktiskt. Sen så går man in på Jesus Party från El Chilis kanal. Och sen så trycker man på prenumerera.
Så varenda gång du kommer tillbaka så att... Vilka är fyra? He's very good. Ja, yeah, nu är jag nog folk. Mm. Är det värt typ att skaffa en astro... ett astro headset och typ använda micken? Nej, nu startar det. Ja, men det räcker med fyra. Ja. Det räcker, det räcker. Ja, vi är samma lag nu, så att... Ofta det är attack. Ja, ah, jag trodde vi var holdouts. Att vi var... Det här, jag har sett ingen i holdout. Var det ingen? Nej. Ja, det gör när jag den. Det går inte att göra nu. Oj. Han är i där, men han syns typ inte. Ja, nej. Nej, what? Det går inte att bli holdouts. Oh my god. For fuck's sake. Alltså, what the fuck? GTA, PC guys. What? Det startar ju. Vi kollar vad som händer. Alltså, en av oss... att... Nej, okej, men start. Lol, ja, jag quittar. Det kommer ändå inte funka annars. När du var borta så sa jag att det här är en asbra screensaver. Den är ganska dyr, men det är en screensaver. Vad är screensaver? Alltså när man är typ borta från datorn, så är det den som visas. Men varför screensaver? Nej, men alltså du vet när man bara kollar på att folk ska komma in hela tiden. Mm. Alltså det är typ ingen som kommer in, men ändå vill man köra. Man blir ju så pissed. Man blir ju fan pissed. Alltså jag vill quitta gärna. Det skulle vara jätteschysst om jag kunde quitta, men det är verkligen inte gott. Så, vi blev kicked from the mission. There were not enough players. Nice, nu är jag på vischan mitt ute ingenstans. You are holding more than 5,000, which can be stolen by other players. Visit any ATM or to bank your cash and keep it safe. You can use your banked cash for the most legitimate purchase. Brukar du också få så här typ lagg ibland att när polisen är nära och du hoppar in i ditt fordon så brukar du få en stjärna? Jag brukar få det ibland, det är as weird. You have job invites available. Should I join them or? Vi kör något mission. Man fick av Martin. Jag startar det så kör vi. Mm. Eller nej, det var 3-8 spelare, så det är säkert sånt här tråkigt. 2-8 spelare. Det är så här. Mm. Så här jättejobbigt race. Ja, det var mission. Man kanske får pengar. Jaha, var adversary. Ja. Fast det var så här dåligt adversary. Men vi kör ett race till, sen tänkte jag typ stänga av. För det blir så här nice. En halvtimme video, och det är typ bra tid att ha. Mm. Jag jobbs, eller nej, jag ringer Lester typ. Och frågar efter ett jobb. Hey, how can I help? Someone of your talents, sure. I'll get you a job. The parking garage, kör vi. Parking garage. Jag hittade en asnice såhär, typ photoshoppare och typ... Men det är också sånt där. Va? Det är också sånt där man måste ha två. Vad sa du hittade en? Jag hittade en asnice såhär, typ cartoon grej på Twitter. Grej. En kille som gör såhär massa bilder och sånt till ens typ kanal och sånt där. Mm-hmm. Det är typ värt att köpa typ så här bilder och sånt. Mm, jag ska så att det blir liksom personligt. Det kostade dock 100 spänn för en banner, men det är ju asvärt för att det såg skitsnyggt ut. Den personen ska det. Jag vet inte om det är en kille eller tjej, för det stod ingen namn. Det stod bara så här jobbnamnet. Nu tror jag att man... Två players kan man bara vara, så... Det här borde funka. Vi kör på hard bara för att få mer cash, eller? Ja.
Ja, det är inte ens svårt. Matchmaking, nej. My friends, friends playing GTA 5. Och ta Kalle kör just nu. Men då får jag stänga av hans invite så inte han gör det. Mm. Men visste du att det har kommit några nya race? Eller har det kommit nya Rockstar races? Jag vet inte. Det känns som det, för jag har kört hur mycket races som helst det sista. Jag har aldrig kört dem på PlayStation förut. Ja, man är bara två stycken. Purchase all ammo. Nej, det hann inte jag göra. Just det, jag vet hur man får fram med Rockstar-tabben nu. Hur? Alt caps lock. Alt caps lock? Mm. Nej. Jag får alltid fram den. Jag fick inte fram den. LOL, jag tabbar ut nu. Ha. Go to Sandy Shores Airfield. Jag ringer efter min bil så får du få ta din bil, men... Och att din gubbe vinkar. Mm. Hoppas jag fortfarande spelar in nu. Ja, men det borde jag göra. Annars får det räcka. Nej, men hoppa in i min bil. Mm, nej, men jag ringer efter en av mina. Ja, men det är ju bara nice om vi kommer dit samtidigt. Men jag vill köra. Jag vill köra. Jävlar vad mycket den hade låt. Kolla, jag har Deagle, lyssna. Hörde jag du? Inte den. Ja, men hörde du inte den? Nej. Det står att den ska låta över i hela... Hela världen bara. Ja, typ. I'm the top of the world! Ja. Okej, let's... Vi kör first person, tycker jag. Holy shit. Playing first... in first person. First person. Oh my god, vet du hur svårt det är att köra bilar offroad med jävla first person? Eller jäkla. Att man har typ ingen kontroll. Nej. Man blir typ lite snurrig. Nej, jag kommer inte köra first person nu. Jag kör nära vattnet. Jag vet inte då. Eller jag vet inte förstöra min bil. Jag försöker köra first person. Det går typ bra. Alltså det går bra på att jag vill inte fila och vara helt random. Jag kör så mycket bättre utan. Jag tycker det är bara konstigt att se folk som spelar first person. För att när man har kört så länge det här spelet utan first person så känns det bara äckligt att se folk... Kör first person, men jag kan inte kolla på livestream som har first person. Det går bara inte. Jag körde så här perfekt typ ett tag. Men sen failade jag. Jag är snart framme. Du är lite bakom mig. I skallen. Joke 2014. Nu måste jag klippa lite min recording för att... Vänta pip. Så. För att jag råkade tabba ut. Jag vill inte se. Jag vill inte att folk ska se vad jag har som bakgrundsbild. Nej. Nej, nej, nej. Han har inget konstigt, men ja. Ja. Om ni såg det så skulle ni fatta varför han inte vill visa det. Ja. Emotsen just nu. Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Nej, nej. Nej, men ja. Uff. Vad har du för bakgrundsbild på din dator? Jag har bara en meme. Mhm. Jag är här nu. Vad är det man ska göra? Det är typ roligt att köra first person, bara köra as-chill så. Nu måste jag vänta på det. Pew. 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 Oh, vi ska ta varsin. Mm. Yes. Yay, boy. We got the laser.
Det som var weird är att när du var framme vid grejen så hoppades jag ur min bil. Men det är så här bara för att det... Oh, destroyed planes? What? Tänk, nej, säg inte att man måste dodgea dem. Ah, det kommer jag aldrig klara. Ja, du tar dem där till vänster så tar jag dem. Yeah, I'm dropping FPS like a boss because... Yeah, I'm recording and shit. Eller jag har droppat en FPS, jag ligger på 29. Typ. Jag går runt mellan 29 och 28 typ. Jag spelar in i 60 men det syns typ ingenting. Om det inte går ner till 30, typ ner mindre än 30 så syns det inte typ på videon. Jävlar vad långt bort de är. Ja, de är skitlångt bort. Kunde inte de komma till oss istället? Eller? Oh, jäklar, nu ser jag hela stan med typ icke-lag här. Oh, jäklar, vad snyggt det är dock. Nu när jag är vid bergen så har jag 60 FPS. Det är för att det typ inte är i bergen. Men det är inte så mycket att ladda. Jag behöver ladda hela stan. Jäklar vad laggigt. Eller inte laggigt menar jag. Det är jävligt snyggt. Jaha, är det här vanliga plan? Ja, han är det. Jaha, men då är det lugnt. Ja. Jag tror att det... Oj, nu kraschade jag så jag behöver inte oroa mig. Okej, han kommer antagligen krascha eller? Eller? Krascha? Yes. Han kraschar. Ja, han kraschade. Det här är ju lätt då. Och sen när man klar bara... You have now to avoid the jets. Jag sköt ner ett plan skitsnyggt. Och ett till! Åh! That was smooth as shit. Nu är det ett plan kvar här borta för mig. Hur många har du tagit ner? Jag bara tagit ner ett. Jag har tagit ner två. Tre. Och nu tar jag ner det fjärde. Du har att leta upp så här där det blinkar typ. Om du ser något blinka så... För planen blinkar tydligen. Det där kommer störta med sånt. Ja, och de har så här på vingarna så brukar de blinka bara för att visa IRL. Eller alltså, jag vet inte ens varför de har så på riktigt. Jag tror det är för att man planet, inte... Så ja, inte någon ser. Kraschar in eller typ. Ja, så man vet att det är planer. Eller... Det är ju dock inte det på dagen, men... Nej, men på natten. Kan det där planen krascha någon gång, typ? Så. Ah! Holy fuck! Så okej, jag tar ner fyra nu. Kan det här planet gå ner så? Jävlar vad snyggt det här är. Ja, take back the lasers. Åh nej! Nej! Oh fuck, ja jag tänkte så här, det var för lätt mission. Fast det är helikopter, alltså det är inte så farligt. Vi åker ju dock hur snabbt som helst jämfört med dem så att... Ja. Det är ju chill. Eller chill. Oh. Oj oj, I just made a reference. Am I cool now? Jag ser dig flyga. Jag klickar på fel knapp. Oh fuck, I'm getting shot down. Jag blir nedskjuten. Va? Jag är nedskjuten men jag hoppar av självfärm. Nej. Fuck me. Fuck, jag tror inte jag orkar köra igen. Det var jobbigt att ta ut alla plan igen. Eller om man får börja... Nej just det, missions måste man göra om hel. Fuck. Ja, det är så jobbigt. Jag orkar inte köra det då. Men ja, det var helt enkelt allting för Friday session. Nej men det var helt enkelt för det här. Tack för att ni har kollat helt enkelt. Och hejdå.